Jag vill ha blommig falukorv till lunch, mamma. Något annat vill jag inte ha. Men du kan visa lika bra som jag. Nej, visa, visa, visa. Det är du som visar, inte jag. Visa! Det är den häftigaste delen. Det här ser fint ut. Gör det själv. Hemkunskap tisdag 20.00 ZTV. Är du besatt av ZTV? Nu kan det vara tyngnet runt. Och vet du, nu är världens bästa musik hela dagen också. Mr. Jones, would you be interested in a proposition? A dangerous proposition. Två gentlemannar tjuvar på rätt sida om lagen. Okay, boys, back up against the tree. Who are you? My name is Smith. Joshua Smith. Jones. Thaddeus Jones. Men vad är brudarna? Have you ever been to San Francisco? Have you ever been to Philadelphia? Is there any chance you'll ever get to Boston, Mr. Smith? Alias Smith & Jones, lördag och söndag 19.00, ZTV. Two honest people. What a pleasure. Musik ska byggas utav glädje. Av glädje bygger man musik. Musik, det får ni ändå medge. Det gör glädjen ännu mera glädjerik. Nu är världens bästa musik mest hela dagen också på ZTV. Stars shine and bright above you. Night breezes seem to whisper I love you. Birds singing in the sycamore trees. Dream a little dream. Too strong, you're too weak. Fisherman's friend. Yeah!